Ja, vi kör lite solo. Vanlig solo bara. Inget ranked. Men inte så bra. Nej, men det här. Ja. Var landar vi? Jag landar. Vänta, nu har jag grej i vägen. Så, jag landar. Ska vi köra på... Classy, tror vi. Jag är inte bra så man. Men ja. Det är bara en sol här. Nej, det landar säkert med mig. Dag. Blomman. Jag gillar mer burst. Legendary sista. Och sniper. Det är bra. Jadå. Det gillar vi. Men, jaha. Kan man inte få hoppa ut i fönstret eller? Jo, tack. Typ ingen idé att öppna de här, men det är ganska bra låt redan.
En till. Den är bra alltså. Nej, jag hade den full. Ja, vi får vänta lite. Jag har jäkligt bra loot nu i alla fall ändå. Men så nu funkar det. Det där var ju så. Nej, jag ändrar det här siktet, ja. Fan, så dåligt det gick. Hade ju inget att hinna det om vi säger så. Det tar vi istället. Det är bättre. Ja, alltså. Det är typ inte svårt att gå för de här lägena. De är dåliga, men ja. Brr. Ja. Det där. Det var nära alltså. Väldigt, väldigt nära.
Nu kommer det till. Nu är det någon fight här också. Brr. Na. Nej, vad händer med mitt aim? Alltså, du skojar. Nej, nu går det inte bra alltså. Var är han? Så kommer det någon annan jävel här med. Och så duckar han. Nej, nej, idag. It's not very good. Like you see. Så ja. Jag tog dem. Trodde faktiskt inte det alltså. Nej, nu kommer jag. Nu har jag.
116. Alltså du skojar, han är kvar. Var inte han som var där uppe eller? Snälla dö någon nu då. Cabanos. Så ja. Äntligen. Av med en jobb. Bort med en jobb i öker alltså. Fyra kvar med mig, tre utan mig. Så.
Så ja, rakt i face. Och han hade mera lång också. Åh, jarra. Det här är nice. Det här är väldigt nice. Men. Men jag mot en. Och var är han? Jag hörde han precis. Var det står han? Det där! Va? Så ja. Så ja, jag vann. Ja, men det var slut nu på den här videon. Det var ganska långt ändå, så. Men jag fick ju, det var en one shot. Så, men vi hörs någon annan gång, så hejdå.